Ibland kan det kännas som att bilden av framtiden var bättre förr. Men vi på Mäklarhuset blickar alltid framåt. Oavsett vart du är du på väg mot något. Ibland mot något för första gången. Ibland mot något för sista gången. Du kan vara på väg mot något bättre, även om det inte känns så först. Ett plus på stickan kan betyda att man också måste plussa på några kvadratmeter. För andra är de tomma rummen efter att barnen har flyttat ut en signal på att man ska uppfylla sina egna drömmar på färre kvadratmeter. För vissa är resan till Spanien ingen biggie. För andra är det den största flytten de någonsin har gjort. Vi är alla på väg mot något. På gott och ont. Vi vet att det kan kännas stormigt när man ska byta bostad. Det är både medvind och motvind. Men vi finns här för dig under hela processen. Vi kommer göra allt i vår makt så att du kan fokusera på det du har framför dig. Det där runt omkring, det tar vi hand om. Medan du är på väg mot något som är rätt för just dig.